testat Milks Hydro Grip? Primer. Jag gillar inte den. Nej? Nej. Linda, du vill ha en opinion. Jag vill veta vad din absoluta favorit LO Cosmetics produkt. Du får bara välja en. Om jag inte... Alltså, det är någonting som alla borde äga. Vill du veta vad mitt svar är? Ja. Och du vet, alltså mina följare, det går inte att ljuga om det, men vi kanske skulle nämna den här, kanske? Nej! Inte? Nej, inte nu. Okej, kanske vid ett senare tillfälle då. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag inget mindre än Linda Hallberg. Och för er som inte vet det vet ni vid det här laget, men Linda är faktiskt the sole purpose att jag någonsin har börjat med smink från första början. Det är min... Är det sant? Det är sant. Det är min största förebild och det har jag sagt till dig många gånger. Att jag känner mig otroligt hedrad att ha Linda i stolen. Ja, jag blir så glad. Och utöver att vara en stor förebild för mig så är hon ju också en fantastisk makeupartist. Och hon är grundare utav sminkmärket LO Cosmetics, som är mitt favoritsminkmärke. Det är inte heller några hemligheter. Så idag så tänkte jag helt enkelt att vi skulle spackla och kackla. Nu hörni så ska vi börja igång och Linda berättar för mig, det vet ju jag egentligen, att du är bra känslig. Att jag är känslig. Vill du berätta på vilket sätt du är känslig? Ja, min hud är väldigt reaktiv. Ja. Så om jag får på någonting nytt på min hud som jag inte har testat innan och så vidare, så kan jag bli väldigt röd och få utslag och grejer. Jag är bara stor. Jag är lite känslig mot just ny hudvård. Mm. Så ja, jag hoppar det steget. Hon så hoppar. Jag på primer. Jag körde lite i alla fall Natural Repair serum och sen kommer jag bara lägga på jättelite vegan kombucha gel cream. Bara för att jag behöver då återfukta mig själv. Och det här är, alltså jag vet inte, har du testat mycket K-beauty? Nej, jag har inte det. Berätta. Det här är ju, tell me everything. Du är ju, feel free att ta med dem hem sen. Alla grejer som står på din sida är ju oavsett dina produkter, så du kan ju testa dem i lugn och ro när du kan testa. Gud vad det luktar spa. Men det här är, ja, och det här är ju koreansk hudvård som jag absolut älskar och det här är från mitt personliga favoritmärke Dr. Circle. Mm. Och det är superhärligt och jag valde just den här gelkrämen idag för att jag trodde att jag skulle passa din hudtyp. Min otroligt oljiga hudtyp. Ja. Ni kan ju spegla er i min panna. Snart kan ni spegla er i min också. De här grejerna som ligger här på bordet, jag har testat typ en, två. Och that's it. Det blir spännande. Vad var det mer du hade testat då? Nyx. Jag har testat Fenty, den här East Drops har jag testat. Tycker jag jättemycket om. Och jag har provat då alltså ögonfrans lim. KVD's liquid lipsticks också. Jag tror, har du testat dem när de är omformulerade? Jag vet inte. Bra fråga. Jag vet att jag har någon sån här hemma. Spännande. Ja. För jag tror inte, eller jag har inte testat de här sedan de ändrade förpackningarna. Nej. Och jag vet inte om det betyder att de har omformulerat dem. När du ska testa den här nu, det här är alltså från Beauty Act. Det är Kicks egna märke. Jag har en fråga, har du testat Milks Hydro Grip? Primer. Jag gillar inte den. Nej? Nej. För det första så visste jag att... Linda, du vill ha en opinion. Jo, men du är ingen primerperson. Nej. Du har aldrig varit en primerperson. Nej. Och det här är en väldigt lik den, ska jag säga. Så då kanske du inte kommer gilla den här. Vi får se. Det här ska bli så spännande. Men jag personligen älskar ju den här då. Men det är inte för alla. Nej. Det är inte det. Men jag vet ju verkligen att du inte primerlurar så mycket. Nej, jag gör ju inte det. Alltså, jag vet inte varför, men... Jag känner, alltså jag har nog inte känt riktigt att jag behöver primer så mycket. Nej. Nej. Jag vill fråga dig här nu, som ni kanske har förstått här i videon, så har jag ingenting från LO Cosmetics på bordet för att vi ska ju utmana Linda såklart. Den enda saken som vi inte kan undvika är såklart puderpuffen, för den kan vi inte leva utan. Mm. It's the only puderpuff, så att säga. Och då undrar jag lite, jag vill gärna veta, och jag tror att många undrar det också, hur uppkom tanken med LO Cosmetics? Förstår du vad jag menar? Långa eller den korta varianten? Medium. Medium. Vi kör brun så länge. Ja, vi kör brun så länge. Jag har ju alltid gillat att uttrycka mig med smink. För att jag tycker att det är ett sätt att förlänga en känsla eller en outfit eller en karaktär som man har. Och det kände väl jag kanske inte riktigt lirade med hur folk använder smink i vardagen. Så att, gud, jag försöker bara när jag sitter. Men vet du vad, nu bara blev jag så himla chockad. Jag bara, vad gör hon? Men jag måste göra likadant. Lägger du bara puder i bryt? Nej, men jag lägger puder för att jag hittar ingen sprit här. Jag måste ta bort oljan, för jag är ju oljig. Tar jag sånt här och lägger på brynen så kommer det här inte hända ett piss. Okay.
Okej, okay, jag ska testa. Får man säga så? Ja. Det kommer inte hända någonting. Så att jag försöker torka ut huden runt brynen så mycket jag bara kan med ett puder först. Oh shit, det gör jag också nu. Det känns bra. Det känns riktigt bra. Ja, okej, okay. du har alltid gillat det kreativa ja, delen. Ja, men det kreativa har liksom varit en sån grej för mig som har varit viktig. Och just det här att så här, smink har inte varit om att passa in eller vara snygg eller, men det har mer varit ett sätt för mig att uttrycka mig på ett kreativt sätt. Och det tyckte väl jag, alltså när jag sen gick min makeup-artistutbildning så tyckte jag heller kanske inte riktigt att det fanns produkter som var anpassade för liksom alla. Och jag personligen var heller inte, det attraherade liksom, kan man säga attraherade? Ja. Det talade inte till mig, de här vanliga sminkmärkena där det alltid, det var liksom så här. Det som var mest färgglatt var liksom ett rött läppstift. Och jag kände bara nej, alltså nej, vad tråkigt. Plus det här, det var bara riktat till liksom, alltså vita medelålders kvinnor. Mm. Och jag kände också så här, men varför kan inte bara alla använda smink för? Som vill använda smink. Mm. Och det kändes bara, det sådde något frö där när jag gick makeup-artistutbildningen och att jag fick någon. Jag bodde i husvagn då. Mm. Det visste inte jag att du bodde i husvagn. Visste du inte? Nej. Va? Jo, men jag hade ingenstans att bo så att jag bodde faktiskt i en husvagn i några månader. Ja. Och där så hade jag ju liksom inte riktigt jag hade inte tillgång till rinnande vatten i husvagnen. Det var ganska knepigt att så här, gå en makeup-artistutbildning samtidigt som man bodde i en husvagn. Men alltså man blir ju kreativ på ett sätt som man kanske inte normalt sett skulle bli. Man tvingas ju bli kreativ när man bor i en husvagn. Ja, det förstår jag. Och då kände jag bara, men gud, varför kan man inte bara multiamända allting? Varför finns det inget varumärke där ett läppstift också är en ögonskugga? Mm. Där ett läppstift också är en primer? Eller där en rouge är en ögonskugga? Mm. Så att då sådde jag väl ett litet frö där, tror jag, till att jag skulle vilja göra någonting. Hur många år efter detta lilla fröet tog det då innan LO Cosmetics föddes? Jättemånga. Det här var ju, ja men typ, alltså, det här var ju 2007 tror jag. Oh, shit. Eller 2006 till 2007. Så att, ja, 2006, var det 2016 som vi släppte första produkterna? Du har ju hållit på så himla länge. Är du aldrig trött på sociala medier då? Det är klart man blir trött. Känner du inte färdig liksom? Nej, alltså jag vet inte, jag tror man hittar andra vägar hela tiden. Att man förnyar sig själv. Mm. Jag gillar ju att utvecklas på olika sätt. Och jag utvecklades ju genom att starta LO Cosmetics var en sån grej. Som att ta ett nytt steg in till en ny grej. Så får vi se vad nästa grej blir. För att jag tror att man kan utvecklas hela tiden om man känner att man blir trött på någonting. Jag är en sån som tar en dag i taget och tänker att så länge jag är glad och nöjd och lycklig just nu, så då är det bra. Jag är inte så orolig av mig. Jag är inte så orolig för framtiden. Och om, det löser sig. Så här, om jag tröttnar. Inte det löser sig, utan jag löser det. Jag gillar det. Jag har min dam. Vilket steg ska vi ta nu? Okej, nu när jag möter hon är en basare först. Nej. Nej. Jag är en basare ner till hit. Ja, just det. Jag gör pannan. Hon gör halva. Jag gör halva. Just det. Lord, jag skulle ju egentligen kunna göra sen också. Men du gör precis som du vill. Okej, nu vet inte jag alls vilken färg. Jag har, det finns också fler färger av lite hit och dit där inne. Jag har också några här du kan droppa ur och få öppna de här nya till det här. Men alltså det här blir säkert jättebra. Den här faktiskt, alltså jag gillar den här, den är fin. Jag har testat den någon gång och jag tycker jättemycket om finishen. Jag använder ju typ ingen foundation någonsin längre. Dels tror jag för att jag blivit lat. Sen, nej men jag vet inte, det tar tid. Jag tycker bara det känns så skönt att kunna ta sig ansiktet. Du har ju också en fantastisk hud. Den har blivit jävligt bra. Ja, jävligt bra. Och jag bara känner, nej vet du vad, jag orkar inte. Men det blir ju, alltså, jag tycker ju typ att jag ser photoshoppad ut om jag har foundation på mig. Ja. Och känner mig lite fel i det typ. För nu ska ju vi kanske göra någon ganska bold eye look här, tänker jag. Ja, det tänker jag. Kanske med glitter och lite grejer. Och då vill inte jag ha en massa grejer i basen. Nej, inte jag heller. Så då gör jag, nu kände jag verkligen att jag var klibbig. Eller hur? Är det bra eller dåligt tycker du då? Nej, men det är bra. För att den här är verkligen. Klibbet gör ju att det sätter sig bättre. Och nu verkar jag ha sån här. Nej, funkar inte. Den var för tung, vänta, jag testar något annat.
Ta ring. Kolla. Jag tar en av Lindas ringar. Funkar. Alltså ni ser ju att det är klibbigt liksom. Utmärkt. Okej, då kör du pannan och så lite ner emellan eller? Ja, men, ja. Ja, men runt brynen och sådär. Ja. Bara för att få lite jämn hudton. Jag tycker det är så skönt att prata svenska. För en gångs skull. Vet du vad? Det är en av de frågorna som jag har tänkt på många gånger. Jag tänkte att jag alltid ska fråga den. Och det är, tycker du inte att det är jobbigt att ha majoriteten en jag säger engelsktalande publik, för jag vet inte, jag tror att det är amerikanskt som är din största, eller? Ja, det är det. Eller? Ja. Är det inte jobbigt när du inte varje dag pratar engelska, förstår du vad jag menar? Det, känner du inte lite, du vet, att det är så här, om man tar på sig typ lite så här en mask, du förstår, jag menar att du inte riktigt, för man, jag vet inte, när jag pratar engelska så, jag känner mig inte riktigt som mig själv. Nej, liksom. Men det gör man inte. Nej. Jag känner, alltså, nu har jag har gjort det så jävla länge, så att det är inte en sån stor grej längre. Först tyckte jag det var jättejobbigt, för att, men just det här att du kan inte, jag kan inte riktigt vara mig själv, jag kan inte riktigt, för att du måste hela tiden tänka. Du kan inte riktigt slappna av på samma sätt. Du får inte skämta som vanligt. Nej, alltså, ironi och sånt funkar inte riktigt på samma sätt. Och det blir lite jobbigt, för att då känns det som att man blir så himla allvarlig i allting. Och jag är nog inte riktigt sån som person. Nej, det upplever inte jag heller att du är någonstans. Nej, så att, ja, det kan vara, jag kan sakna lite ibland att göra typ svenska videos. Men då är det ju också det att då förstår ju inte mina följare vad jag snackar om. Jag förstår, du har ju typ lite grävt det, alltså förstår du? Jag har grävt min egen grav. Nej då, men du har liksom byggt det rummet för dig själv, förstår du, att det är i den... Exakt. Jag ska köra, Linda, du vet, jag har aldrig... Nu pudrar jag. Du vet, jag har aldrig pudrat i min panna hela mitt liv, men nu ska jag göra det. För jag känner det. Alltså jag är ju all for, jag gillar ju att pudra. Mm. Det är ju för att jag är en oljejävel. Och då måste jag pudra. Det går liksom inte annars, det sitter inte. Jag vet att den här är din favorit. Ja. Den använder du jämt. Mm. Jag har aldrig testat den, jag vill jättegärna testa den. Men du har ju också utmanat mig lite i att välja en palett med bara skimmerskuggor. Mabel. Och jag bara... Var är de matta någonstans? Du bara, hehehe. Jag tänkte, haha, nu måste Linda göra en full skimmerlook. Och då kom hon bara, men det ligger liquid lipstick så här. Vi har ju faktiskt någonting matt. Mm. Så jag tänker att en matt bas med liquid lipstick. Och så hoppas jag att det här inte stainar eftersom jag ska flyga imorgon. We'll see. Så tänker jag så här, att den här stainar nog förmodligen mer än den här. Så vi kör rött. Gud, den här luktar så gott. Nu fick jag kladd på mig. Åh nej. Oh no. Det är bra att jag har sådana här. Det här kan jag säga att jag vet inte, jag tror inte att jag har använt liquid lipstick med mina ögon. Ah! Alltså i alla fall inte riktigt så här. Du målar rätt på. Oh, ja, det gör jag. Gör du? Nej, men det här man nu lite. Jag vet inte. Oj då. Vi får se. Alltså, jag har inte du bestämt någonting. Du går längre rätt långt upp ju. Ja, jag gör det. Verkligen bra. Ja, men jag har ju ganska, jag har inte hooded, semi-hooded eyes skulle jag säga att jag har. Så att jag gillar att jobba väldigt högt upp mot. Jag har ju väldigt mycket utrymme på mig. Alltså jag har ju mycket väldigt space. Mycket. Jag vet att vi har pratat om det innan. Så jag kan ju också relativt kötta på. Vi jobbar med det vi har. Vi har liksom inte en enda röd i den här. Men om du tittar på några så här så är några lite rosa. Luna är rosa, Celestial är det. Om du vill gå den vibesen. Mm, men jag alltså... Nej, du kommer inte gå den vibesen. Mm, nej, jag vet inte. Vi börjar någonstans. Mm-hmm. Vi kanske ska göra olika på olika ögon. Åh herregud, absolut ska vi göra det. Jag tror på det. Kör hårkomma. Eller? Ja, nej, du bestämmer. Jag bara... Låt oss, vad känner vi då? Nej, men jag vet inte. Nu har jag inte alls. De här är så sjuka. Alltså jag älskar de här. Okej, vi börjar med Eclipse. Den är jättegröna. För det är också så här. Alltså, ja men snälla. Ja, jag dör. Vad ska vi köra den på? Locket hela eller? Mitten i alla fall börjar vi med. Alltså grönt och rött är ju varandras motpoler. Därför så är det väldigt fint ihop när man tippar. Kontrastfärger är ju givet. Det är otroligt. Alltså så att, ja, det är ju fantastiskt. Vi duttar. Dutt eller dutt. Det här kan ju bli hur som helst. Jag lägger den längst ut i kanten. Längst ut i kanten. Ja. Catherine J. Fint namn ändå. Verkligen. Vem är det? Vet du vad? Jag tror att hela den här är inspirerad av månen. Så att hon är säkert en astronaut. Tror du inte det? Eller någonting som har med det att göra. Ja. Ja, sant. Jag pratade ju lite grann om typ runways och så, Linda. Ja. Och du har ju sminkat så sjukt mycket människor. Ja. Och så sjukt mycket. Och det är alltså, jag skulle säga det, du vet, jag pratar ofta om det, jag pratar ju såklart ofta om dig eftersom jag gillar dig och du är så duktig.
Och då, alltså, jag pratade om det senast i morse. Jag kommer få sånt storhetsvansinne. Ja, det förtjänar du att ha. Och det är ju så, men det är liksom, när jag tänker på dig så är ju du i första hand en makeupartist för mig. Förstår du vad jag menar? Du har så mycket fantastiska titlar, du vet, så här, influencer, kreatör, du är inte vd, du är founder av ett företag, du vet, massa såna här saker. Det är så fint och det är så imponerande och det är så roligt. Men i grund och botten så är ju du verkligen en makeupartist liksom, och du sminkar ju fortfarande. Ja, gud, många slutar ju med det, inklusive jag själv, för att jag, fucking tiden rinner ju iväg liksom. Men du sminkar ju så otroligt mycket människor på en rolig. Och då undrar jag, vem är den roligaste du vet att sminka? Den roligaste? Ja, vem är du så här, yes, nu ska jag sminka den här personen igen. Vem är det? Oj, är det någon på kontoret? Är alltså det någon Fredrik dina... Robertson är ju fantastiskt rolig det, att sminka. Ja, det var det jag tänkte. Jag visste att det skulle komma upp. Ja, men Fredrik har jag jobbat med i, jag vet inte hur många år. Ja. Och vi jobbar så jäkla bra tillsammans. Jag hade kunnat sminka honom i sömnen. Just det. Och vi bara, alltså vi gör så jävla sjukt roliga grejer. Ja, men det lirar så himla bra. Vi har så mycket idé. Nu kör jag den här New Moon, kör jag längst in. New Moon längst in, okej. Ja, men vi har så mycket idéer och vi bara, det bara funkar. Och vi behöver inte diskutera så mycket. Nej, så. Ni bara vibar ihop liksom. Ja, och det, alltså han har till och med nu när jag kommer hem, för jag sminkar ofta honom hemma hos honom. Då ligger det en handduk och lite grejer på bordet. Så han liksom har ställt upp ett litet sminkbord till mig där. It's ready for you. Det är så jävla gulligt. Men är det då den roligaste sminkningen du har gjort? Var det när du sminkade för Met sist? Ja, men det måste det ha varit. Det måste vara det. Alltså Met-galan, det är också typ enda gången jag har varit alltså, riktigt nervös inför någonting. Även om det var Fredrik, så var det ändå någonting som jag visste. Det är ändå här, Met-galan liksom. Det är ändå Met-galan. Det här kommer komma ut, alltså den här looken dissades och hissades och hej och hå. Ja, den gjorde ju verkligen ett avstamp. Ja, men det, jag tycker det är jättekul. Jag kommer definitivt, ni ser den här i bild, jag kommer definitivt klippa in den här, för det är, ja, det där är ju magi. Alltså det var så roligt, för att det var ju inte enligt tema riktigt. Nej. Men det var lite det som var meningen. Att göra de här pärlorna, som är, de är ditsatta en för en. Ja. Och alltså alla som vet att om man jobbar med franslim, när du har satt dit en och liksom duttar dit, och du kan inte ta bort den, för att då försvinner ju ögonskuggan under. Ja. Så att bara få dit alla de här utan att det blev ojämnt en enda gång, det är nog första och enda gången det någonsin har hänt. Hur lång tid tog det? Kommer ni ihåg? Jättelång tid. Hur länge har ni varit på? Pausa. Alltså, vi var nog på hotellrummet i 5 timmar. Oh. För det skulle göras alltså... outfiten gjordes ju samtidigt på plats, syddes in och liksom syddes på grejer, och håret gjordes alltså, och det fotades och det filmades och det var så mycket grejer. Men det var så jävla coolt. Det var jättehäftigt. Alltså det var en sån jäkla alltså häftig upplevelse. Sen fick ju inte jag följa med. Nej. Det var ju security. Jättestrikt så. Så jag fick ju sitta på hotellrummet och vänta och hoppas på det bästa typ. Vad har du under ögat längst in? Ingenting än. Vad ska du ha då? Det vet jag inte. Jag tar den här gröna. Men du har blue moon längst ut eller? Full moon. Och nu tar jag eclipse i mitten, för nu kör jag samma i mitten så att det blir lite... Vi har ingen eyeliner va? Nej. Oh my lord. Jag glömmer jag. Vatten. Det är min favoritmaskara. Är det? Inte min absoluta favorit. Oh, vad kul. Det är en sån här 38 grader mascara, du vet, som försvinner bara med 38 grader. Det är svinbra. Jättebra om man är oljig, har jag förstått det som. Ja, det för är. Att oljan löser inte upp den. Ja, det är helt sant. För att jag får ju såna här fläckar. Ja, smetar av sig liksom. Vad jag än alltså, använder. Så får jag det här. Eller här. Spelar ingen roll. Och det säger, nu kan inte jag svara för det, för jag är ju inte oljig, men det är jättemånga som säger att det funkar bra. Jag älskar det i alla fall. Det gör det faktiskt. Ja, det gör det. Jag vill säga det då, du är ändå nöjd med din ögonlook. Du tycker, för hon var lite skeptisk innan, hon bara, inga matta! Jag är ju lite sugen på att dra en också, typ... Jag vill säga det, det här är så dig Linda. Ja, men, nej, men jag tänker liksom färg. Så här upp mot brynet så att vi får en riktig... Eller vänta, nu du. Vi hade ju en highlighter här också. Den kanske man ska dra upp. Ska du göra det nu då? Du får använda den nu. Jo, men vi gör det. Vi tar det. Det här är så roligt att du ska göra samma... fan, jag blir så kladdig. Vad kladdar du av det? Bara... Ja, visst. Jag brukar så dra på mina strumpor ibland. Vi kör Anastasias då Glow Seeker Highlighter. Det här är deras nyaste highlighter, den är jättefin. Den kör vi som en underbrow
Ja. Liksom, så. Kör du hela vägen nu då, ner i skuggan? Ja. Då undrar jag, ska vi ha, du ska ha fransar? Jag ska absolut ha fransar. Jag har då gjort en sån här till den här lilla inspelningsserien. Den kommer inte ens upp där, vänta. Oh lord have mercy. Vi har en sån här. Och det här är min favorit typ av frans just nu. Okay. Och det är Ardell's Naked. Är det samma? Nej, det är olika den nummer. Här jag. Så du får välja vilka du vill. Den här tycker jag om. Ta den. Jag har inte ens tittat på de andra. Nej. Men hon, Linda är också sån här, she knows what she wants. She knows what she likes. Så de här gillar jag i alla fall jättemycket. Och anledningen till att jag frågade om fransar var, är du en mascara innan eller efter kind of girl? Jag brukar lägga mascara först för att få lite stöd ifrån mina egna fransar när jag lägger mascara. Jag tycker också det är lättare och sen lägger jag. Men det är också, ska jag böja fransan innan, ska jag inte böja fransan innan? Lägger jag ett par typ, om jag brukar ju klippa fransar på mitten och lägga dem i ytterkanten. Det är det många som säger. Det brukar jag göra och jag funderar på om jag ska göra det, om det finns en sax. Det finns en sax. Låt oss pricka på det. Okej, nu ska jag ska testa och göra lite eyeliner med den här. Faktiskt. Gör det, det finns en eyelinerpensel. Jag såg det, jag ska testa det. För jag gillar att ha eyeliner till mina fransar. Så jag vill testa och se. Jag vill bara säga att Linda har utmanat mig tillräckligt för idag. Med ögonskuggan. Jag tänker inte försöka lägga eyeliner med blåa liquid lipsticket. Magan. Om det inte är jättefint. Jag ska se. Det blev faktiskt fint. Alltså det syns inte så mycket. Oh shit, jag gör det också då. Det blev lyft. Jag gör väl det också då. Det var faktiskt helt... Den här penseln som du har nu, den gillar jag. Den var sjukt tunn. Ja, oh, gud. Det är ju också glossguns då. Alltså... Men så fina de är lila. Har du också såna här mascara-face? Mascara-face, snälla, det är det bästa facet. Nu måste jag titta nära för jag är ju då blind. Och gud vad mycket skimmer det var när jag tittade nära. Nu ballar vi. Nu ballar vi ur. Alltså ska vi göra en liten inner corner eyeliner också? Jag är så dålig på det, men låt oss. Det är min bästa grej. För jag tror jag har som ett litet fold typ så här. Ja, det blir svårt då. Ja. Så jag gör så här. Men jag kanske duttar lite grann. Jag kanske inte gör en full. Gud, vi kan sitta hela dagen. Ja. Vi är klockan 22:30 eller något när vi måste gå ut ifrån den här studion för larmet går igång. Då kommer vi bara. Vi ska bara ta sista bilderna. Men du Linda, du klättrar ju så himla mycket och det säger du ju själv är liksom din, är det ditt happy place skulle du säga det? Ja, det är det. Jag mår bra. Jag mår som bäst där. Där kan jag koppla av, där kan jag hänga med folk som inte är i branschen och som, det är verkligen, jag har ju också reumatism, vilket jag gillar att träna, men jag kan inte träna så mycket på grund av det, men klättringen har jag hittat att det har funkat, så att det är som att det läker både kropp och själ för mig, vilket alltså, för du har klättrat jättelänge nu, det har blivit typ 7 år eller 6-7 år, helt galet, men nej, men jag älskar det, det är helt fantastiskt, det finns ingenting som får mig att må så bra. Det är så roligt ju. Det är så jävla kul. Men att hitta en hobby i så... Alltså ändå i en sån hög ålder. Låter som jag 70 bara. Nej, men det är svårt. Efter 20 så är det bara så här, vad ska jag, hur hittar jag nya vänner? Exakt. Hur dejtar jag någon? Hur, alltså det visar som att de naturliga typ så här, nya hittar hobby och exakt. Så. Det inte faller sig lika naturligt. Nej, och där har jag verkligen... Alltså nästan alla jag umgås med idag har jag ju träffat i klätterhallen. Och det är bara sådana människor som jag har hittat kul. Där. Alltså det är så roligt att det höra. Det är så jävla, alltså det är så mysigt. Hur kom du in på klättringen? Vem var det som liksom fick dig att testa? Var det någon kompis? Nej, jag tittade på filmen Everest. Och där typ alla dör. Spoiler, men jag... Och du bara, det ska och jag göra. Jag bara kände så här att det här är typ mitt kall. Jag vill göra det där. Och jag vet inte varför, men jag fick bara en sån här... Wow, jag måste klättra. You have to do it. Och sen så visste jag en tjej som klättrade... Som jag tänkte, jag frågar henne och ser vad hon följer, eller så bara, men jag vill följa med dig. Kan jag få följa med? Och så får du visa mig allt du kan. Och jag fastnade direkt och kände att det här är typ det bästa jag har gjort. Det var din grej direkt va? Ja, jag tror det är en sån grej som antingen man fastnar för eller som man inte fastnar för, faktiskt. Okej, så tipset för att hitta en ny hobby då i sina äldre dagar är alltså... Titta på en film där alla dagar. Okej, okay. Men du har ju två katter. Nej, du har tre katter nu. Nej, men jag hade fyra. Ja. Två stycken, eller jag hade fyra med mitt ex. Ja. Så, och sen så har vi har delat på dem. Och då har du två nu? Så nu har jag två. Ja. Och de är, jag ska klippa in en bild här som Linda ska få skicka till mig sen. De är enorma. Nej, de har bara stora öron. Nej, de är stora. Men de har enorma öron. Okej, vi säger så. Katterna är stora, men öronen är alltså...
Gud, jag tycker typ att de är jättesmå. Alltså, nej. De är så små och stora på samma gång. Ja, men typ. De är så söta. För de har så små huvuden. Ja, men alltså, de är så ja, söta. De är faktiskt gulliga. Edvin och Gunnar. De är världens sötaste. Och det är också universums sötaste namn på katter hela mitt liv. Det är så roligt när man ropar på dem när de är ute. Bara, Gunnar! Det låter som att du ropar på någons morfar. Alltså, jag förstår nu när du jobbar så mycket och sådär. Men säg 20 år down the line. Skulle du kunna tänka dig att ha andra djur än katter? Alltså jag vet inte, får, höns. Alltså jag älskar jätter. Ja, men typ så. Skulle du liksom, ser du det någon gång typ ett liv åsnor. Där du... Men alltså, jag skulle kunna ha en åsna, 100%. Men ser du det någonsin i ett stadie av ditt liv där du har andra djur? Eller är det bara så här, jag vet inte, jag tror väl snarare att så här, nu har jag ju haft djur nästan sedan jag flyttade hemifrån. Ja. Så att, du kanske vill ha ett liv utan men det. Kanske ett liv, jag kan ju verkligen inte tänka mig ett liv utan djur, men testa att ha ett liv där man kan liksom bara, ja. Nu ska man ha kattvakt och man ska, ja det är mycket hela tiden så. Men jag kommer säkert ha fler djur, alltså det förvånar mig inte någon gång när man settle down och... Ja. Gör någonting annat med livet och bara bo på en farm. Nu är vi tillbaka på isdropsen ifrån 50. Exakt. Och nu kör du med svamp. Ja. Nu har vi bytt verktyg. Ja, nu byter vi. Det är hårda svängar här. Gud, jag är varm. Så kolla vad röd jag är i ansiktet. Ja, jag är också varm. Okej, nu är vi tillbaka på dutt. Det här är ju jag då. Svampapplikation utan foundation. Ja, men det kör jag också. På mig själv kör jag alltid svamp. Var är du torrast liksom? Överallt. Ja, det är jag så. Skulle säga... jag har... Jag är inte så torr precis på näsan. Där jag är torr är du inte det? Ja, nej, precis på näsan är jag inte torr. Precis på hakan skulle jag säga. Resten tvärtorr. Alltså jag kan få torrfläckar i hela ansiktet. Fan vad jobbigt. Ja, det är inte jättekul. Speciellt när man gillar smink. För att färger och så vidare, det kan man fixa till, täcka och så vidare. Men inte textur. Nej, texturen finns ju där. Ja. Det är som så hela med sociala medier och grejer, det här med att... Eller så här, jobba som makeupartist. Ja. Och det kommer någon med en bild. Bara, jag vill se ut så här. Bara, men du kan, det går inte. För att du, alltså, du ser ut så. Eller det går inte. Det går inte med den texturen, torrhet och så vidare. Nej, exakt. Jag visste ju då inte om du hade brun utan solat eller inte. Jag gör aldrig det. Nej, men jag var ändå osäker. Jo, vi har fått. Du är bara skojar. Har vi samma? Du har fått rätt. Bra. Jag beställde nämligen den mörkare steget också. Jaha, nej. Men det här är deras ljuset där. Men den är, den du är vet varm. Är det mycket pigment? Ja, den är pigmenterad. Okej, nu får vi se. Jag vill bara säga det att när jag blev sminkad utan Linda sist, eller jag vet inte om det var sist, men någon gång här, vi har stannat för mig, jag bara, ska vi inte ha en bronzer så? Och Linda bara, nej, det struntar vi. Och därför så tänkte jag ska ta någonting så riktigt, du vet, Instagram-bronsigt skulle jag ta, tänkte jag. Ja, men du vet så här, den är riktigt pigmenterad, den är riktigt varm, den är så, men jag tycker att den är bra. Men jag tycker att den är inte så mörk, nej. Vilket jag tycker är trevligt, för att I'm a pale bitch. Yes, same. Nej men faktiskt, den värmde upp fint, tyckte jag. Och jag ska säga det också, nu vet ju jag då... Att du är oljigare än vad jag är. Men den torkar faktiskt ner ganska fint. Ah, i alla fall på mig som är torr och en normal... Jag vet inte riktigt då, när man är riktigt oljig. Och här får du om du vill. Jag beställde en på varje färg. Jag tänkte, de är nya båda två. Så vi kan, om du vill blanda, dutta, you name it. Så tänkte jag att vi kunde dela. Tänkte jag. Sharing is caring. Ja, men jag tänkte men alltså, blanda är alltid trevligt. Det gillar man ju. Jag tycker också det. Jag har aldrig testat den här heller. Alltså det är så mycket nya grejer här. Men det var meningen. Det är så roligt. Jag tycker det är så kul. De här jag har pratat om det 1000 gånger på senaste känns det som typ på mina kanaler och så. Att de här Invisible-serien från Lumene är så trevliga. De är så mjuka, de ser så naturliga. Alltså fast intensiva. Men alltså de ser så här, jag vet inte, det är bara en mjukhet i dem som jag verkligen tycker om. Jag blandade också då, vi har ju båda för den här och de här heter Bright Bloom. Och Pink Bright Blossom. Blue. Bright Blue, Bright ja. Blue. Jajamän. Mm. För det blev ju typ inte så mycket, jag vill ha mer. Ja, jag kör mer. Give me more. På mig blev det ganska mycket, jag kanske tog mer än dig. Jag kör ju alltid också på handen först. Och sen ja, det gjorde jag. På sådana här flytande produkter gillar jag att göra det. Oj, hjälp. Okej, hjälp. Jag hamnar lite nära. Send help! nu är jag lite listrig. Nu känner jag också att jag är väldigt oljig. Men du får hålla pudra lite över då. Jag får göra det. Alltså jag har ju varit jätteanti ha blush på näsan länge. Nu är jag inte det längre. Men jag bara började, du vet, jag är oj, nu blev det också jättemycket. Det var ju fint. Ser lite såhär strawberry. Alltså, nej, vad gör jag? Snäll, nej. Fan också. Helvete, vänta. Satan! Gud, jag svär så himla mycket. Det får man. Det är en sån här riktigt
tråkig grej som jag har fått från min morfar, tror jag. Men vet du vad? På min kanal så både får man svära och det är encouraged. Ja, oh, gud vad skönt. To do so. För jag är jättebra på att svära. Då vill jag, då undrar jag Linda, vad är din bästa svordom? Kom igen nu. Det enda som inte tillåter i denna kanal är könsord. Alltså jag så, tycker... Så skippa det. Helvete! Ja, den sitter bra. Riktigt den bra. Är bra. Om man, nu är inte jag, jag är inte den personen som blir arg. För jag är en väldigt lugn person. Så jag är arg väldigt sällan. Mm-hmm. Men jag tycker, åh, just det, helvete! Att man liksom kan ta i ordentligt. Är ganska skönt. Fan, jag gillar fan. Satan är också bra. Den är bra, den gillar jag. Min alltså, favorit när jag är uppriktigt arg. Eller, du vet, när man slår dig i tån. Då är det helvete, satans jävlar. Du vet, alla tre bara. Som har du så. Könsord också i? Ja, men inte på kanalen. Har inte det. Om ni undrar, annars... så inga könsord. Nej. Men mitt favorit svordom är ju det kvinnliga könsorganet. Det är också ligger jävligt bra i munnen. Ja, men det är någonting med det ordet bara. Det är bara... Liksom typ bara, Jag håller med. Okay. Kommer du lägga lite här lite på kinderna med? Ja. För jag tänker då inte pudra mig. Utan för du vet, då kommer mitt smink att krackelera. Ja, det är så. Alltså, mitt kommer ju rinna av. Så nu har jag ju kört. Jag brukar köra typ väldigt mycket bara här. Och sen lämnar jag lite här. Precis, där liksom... lystern ska vara liksom. Exakt. Och där tar inte jag så mycket. Det här är så fint. Det här är en så 2016 highlight som jag fortfarande älskar. Fast jag älskar det. Nej, men jag älskar också det. Jag tycker det är så fint. Speciellt när man har mycket ögonsmink och så tycker jag. Jag tycker att det är tight. Together så verkligen. Bra. Jag tycker också det. Jag gillar alltså mer Bring the 2016 highlight back. Den här är så fin. Du vet att Anastasia släppte en highlight som heter Amrisi. Mm. Och den var ju liksom så här, alltså alla är överens om att det är världens bästa highlighter typ. Alltså det är så här, det är universally known. Och jag tror att den här, för jag har jämfört den här mot min Amrisi. Ja. Det här är liksom, de har bara ändrat något litet så att de får släppa om den och så är det den här. Ja, nice. Det är ganska säkert. Nu har du vet någon så här klausul gått bort säkert, du vet, i säkert. Collaboration typ. Ja, men den är bra. Den är snygg. Den är bra. Men hallå, vet du hur mer kan jag göra? Vi har inte lagt någon concealer. Vi har ju en kropp också. Ja, men vi har också skitit i concealern helt åt helvete. Jag använder inte concealer. Det är därför. Men jag har ju jättemörka. Jag tänker typ inte. Jag tycker ju att mörka ringar under ögonen är lite sexigt. För jag tycker det ser ut som att man lever och att man liksom har en karaktär i ansiktet. Och jag uppmuntrar ju sånt. Jag tycker sånt är nice. Ja, jag köper det. Och jag vet att det finns fler som tycker som jag. Mm. Majoriteten gör inte det. Men jag tycker det är, jag tycker det har något liksom. Jag brukar aldrig highlighta så här på mig själv bara för att jag brukar inte ha så här alltså lite kläder på över. Nej, men det är jävligt varmt nu så nu highlightar vi. Ja, men då ska jag fuska då och köra lite utav concealern för att jag det bara, så här, jag är så mörk här. Snyggt, Naga. Det är snyggt, tycker hon. Snyggt. Men jag har i alla fall Lyx concealer som jag älskar. Och den ska Linda få ta hem och sen ska hon få komma med recension i efterhand. Ja, men ny concealer. Men kolla, jag kan ju faktiskt använda typ, för jag har ju lite så här. Nej, men jag har ju lite finna och sånt. Ha? Som har lite blivit smakar, typ är. Det kan jag bara, använda det på. Så jag kan testa den. Här, ja. Jag vill ju verkligen testa den. Den är riktigt, riktigt bra. Jag uppskattar ju en bra concealer när man ska täcka blämmor, finnar. Jag vet inte hur det där hände, men det blev om möjligt värre. Jag tror jag blandade lite blå ögonskugga i min. Jag vill fråga dig en sak, för att jag kommer inte kunna fråga dig den här när jag har börjat. Nej, så här. Jag. Som den vackra lilla så. Jag vill veta vad din absoluta favorit L.O. Cosmetics produkt. Du får bara välja en. En. Det bästa av det bästa. Om de som tittar på den här videon aldrig har testat en L.O. Cosmetics produkt och de är så här, jo men Linda verkar vara en skön prick. Jag ska testa hennes favorit. Vad ska de testa då? Kom igen Linda. Gud, jag har så många. This. Men det är ju typ alltså crayons. Ja, jag vet att det är din favor. Älskar crayons. Alltså det, ska man testa någonting som är riktigt jävla bra så alltså crayons. Velvet Couture är ju också en favorit. Color Palette, himla trevlig. Men vi hade en sån här, vi frågade. Jag fick en fråga om vad jag skulle ta med till en öde ö. Då sa jag The Golden Twenties Palette. För den har ju lite som en liten skål som en spegel i. Så då tänkte jag att då kan jag samla vatten i den under natten. För att den liksom kan komma vatten. Plus att jag kan använda spegeln då för att kunna göra kanske eld om jag vill reflektera i någonting. Wow, det är sån survivalist. Och liksom använda den som en tallrik. Alltså, jag vet inte, men very den skulle jag ta med mig till Nöde Ö. Om jag inte, alltså Infinity-paletten är någonting som alla borde äga. För att den är verkligen basen, hjärtat i hela varumärket. Det var den första produkten. Alla 8 tråkiga färger i samma palett finns i 3 utföranden i olika nyanser. Men där kan du liksom göra allt. Ögonbryn, alltså din bas, ögonskugga, blush, allt. Säger du Infinity-paletterna? Ja, men jag nej, för jag har kanske. Eller crayons. Jag vet inte. Det är jättesvårt.
Vill du veta vad mitt svar är? Ja. Och du vet, alltså mina följare, det går inte att ljuga om det, men vi kanske skulle nämna den här, kanske? Nej. Inte? Nej, inte nu. Okej, kanske vid ett senare tillfälle då. Vi får se vad min favorit, om de ställer samma fråga igen, vid ett annat tillfälle, ja. Så kan vi se om svaret har ändrats. Typ om några månader. Ja, kanske så. Ja. Vi får se. Ska vi köra lite lätt? Ja, jag tycker du tänker blott. Jag tänker det. Alltså, den här är lite för obvious, tänker jag. Det är inte den här. Alltså jag beställde ju den här för att jag tänkte att Linda kommer att välja ett blått läppstift. Låt oss. Jag kan säga det att jag tror aldrig att jag har haft ett blått läppstift. Det har jag. Jag tycker, oj. Blått är faktiskt jäkligt, vad heter det? Flattering. Vad heter det på svenska? Smickrande. Blått är väldigt smickrande på många. Tror du eller ej? Sen är kanske blått läppstift i sig snyggare om man inte har så mycket ögonmake på sig. Det kan bli lite editorial och coolt sådär. Men... Och sen är man så torr om läpparna också, så man håller på... Perfekt! Overlinar, väldigt härligt. Älskar med liquid lipsticks på torra läppar. Ja, då. Fint det. Det är roligt också att du inte har någonting mjukgörande här för läpparna. Det är mycket klart. Båda vi två är så jävla torra. Jag kan säga det, att det är klart att det är makeupartisten här som bara... Hur saknas det här, är det här, det här? Det är en sån ögonfransböj i magen. Förstår du hur svårt det är att organisera typ ett tiotal videor med lux? Ingen aning. Det är inte din grej alls. Nej. Jag håller inte på med det här annars. Nej. Vad är den största tabben du har gjort som makeupartist? Har du gjort ett riktigt så här nybörjarmisstag eller bara misstag överlag? Alltså jag är ju queen av att glömma saker. Mm. Och det har jag gjort flera gånger. Sminkat bröllop på sånt sätt och gått ifrån borstbältet typ och så. Gud, det har jag också gjort en gång. Ja. Inte brud, men det värsta är att jag har inte gjort det en gång. Och nej, vad gjorde du då? Nej, men det löste sig båda gångerna. Alltså, som jag kommer ihåg specifikt så löste det sig. Jag tror att Fredrik kör, alltså min partner, körde en gång. Och jag tror kanske typ att jag hann att ta en taxi. För det var i Göteborg båda gångerna, kommer jag ihåg. Vi bodde i Mölndal och det är precis liksom utanför Göteborg, om man säger. Och sen... Nej, men så det löste sig typ båda gångerna. Men det var ju riktigt så, jag mådde så dåligt. Och mådde dåligt hela dagen, du vet, för att man... Ja, jag har också glömt penslar en gång. Så bad min bror och hämta penslar åt mig. Och jag bara, men ta bara några, och det han tar till mig. Nej. Åh nej, jag får ångest av det du ska säga nu. Det är typ det här. Det är det här jag får. Jag får två penslar som liksom en stor. Make it work, bitch. Och jag bara, okej, vi kör. Det blev jättebra. Men jag, ja. Vad säger du, Linnea? Ska vi ha lite skimmeluring eller? Jag tycker det. Alltså jag tycker Blue Moon eller Moon Landing. Antingen att vi matchar den blå, alltså och kör den här. Jag tycker det. Jag tycker Blue Moon. Inte Moon Landing. Den är ju fin också. Nej, kanske inte. Jo, eller? Nej, jag tycker Blue Moon. Vi kör Blue Moon. Jag tycker det. Mm. Bara i mitten ju. Ja. Mm. Ah, det här var en vibe. Tjena. Helnixen kexet. Jag vill bara säga det att Hiccup Setting Spray här, det är min tredje favorit. Och det är högt med tanke på hur mycket setting spray jag har testat. Du vet ju att jag älskar redan. Onset. Alltså, båda är jättetrevliga, men Onset är ju en av mina mest använda setting sprays. Vilken ever. Av dem? Båda heter Onset. Heter båda Onset? Heter inte den andra Refresh? Jo, men det heter Onset. Prep, Fix and Refresh. Och den andra heter Long Lasting. Okej, det är Long Lasting i alla fall som jag älskar. Men... sen är det den enda som den tävlar med. Och jag kan inte säga vilken jag skulle... Jo, jag tror att jag kanske skulle välja Elle Cosmetics i en fight. Men det är inte, det, eftersom jag har använt Urban Decay så sjukt många år. Så det är den enda som den tävlar med. Det finns ingenting. Men eftersom jag inte vill ha Elle Cosmetics i den här... Då är det den här. Då är det den här. Det är bra att du valde, för att jag gillar ju inte Urban Decay jättemycket. För jag tycker den blir så stram i ansiktet. Men, jag känner mig så här... Skillnaden då, varför jag också väger över, och det här pratade jag med någon av de andra tjejerna här någon dag, att varför jag gillar eran är att jag kan använda den många dagar i rad utan att bli torr. Jag som är så torr, jag kan inte använda Urban Decay 5 dagar i rad till exempel, för då blir jag hella torr. Exakt. Men det kan jag med den. Ja, det är skönt. Okej, då kör vi då. Nu kör vi. Jag duschar lite. Ja, det är så skönt. Speciellt när det är varmt här inne nu. Så härligt. Oh, herregud. Men det är gott. Och med det så vill jag bara tacka Linda jättemycket för att du ville vara med i dagens video. Jag hoppas att du har haft roligt. Ah, så kul. Och jag hoppas att ni har haft roligt. Och sen så tackar jag er jättemycket för att ni ville titta på dagens avsnitt utav Spackla och